Detta är den snabbaste vägen till sovsalen. Och håll ett öga på trapporna. De gillar att flytta på sig. Följ med allihop, tappa inte bort er. Var snälla och följ mig. Skynda på, kom igen. Peeves, en poltergeist. De små söta fuskisarna. Vad skojigt. Ge dig iväg, Peeves, annars ska minsann baronen få veta det här. Jag menar vad jag säger. Ni måste se upp för Peeves. Blodige baronen är den enda som kan hålla honom i schack. Han lyder inte ens hos prefekter. Var snälla och följ mig. Skynda på, kom igen. Här borta, Harry! Följ med allihop, tappa inte bort er. Samla sin ring här. Lösenord. Ni behöver ett lösenord för att komma in i sällskapsrummet. Årets lösenord är Caput Draconis. Caput Draconis. Mycket bra, unge Gryffindor-elev. Det är mycket riktigt rätt lösenord. Tack, Harry. Lösenord. Caput Draconis. Mycket bra, unge Gryffindor-elev. Det är mycket riktigt rätt lösenord. Du, Harry. Fred och George har öppnat sin butik. Du kan byta alla möjliga saker med dem. Mot trollformer och riktigt häftiga prylar. Schysst. Jag måste gå dit. Var är de? Gå igenom den där dörren och genom läsrummet. Det finns ett porträtt på andra sidan. Vad är lösenordet? Gristryne. Åh, och se upp för Percy. Han hatar att bli störd när han pluggar. Du måste hålla dig i vägen för honom. Om du är försiktig bör du kunna smyga förbi honom. Hallå där! Gristryne. Va? Hej, Harry. Vi undrar just när du skulle dyka upp. Välkommen till vår butik. Se dig gärna omkring bland vårt omfattande utbud av trollkarspipor och magiska varor. Allt till rimliga priser. I den enda valuta som accepteras över hela Hogwarts. Bertie Botts bönor i alla smaker. Och som en extra bonus kan du för bara 10 bönor få stoppa ner handen i den här kistan och plocka upp ett specialpris. Schysst, det måste jag prova. Visst låter det kul, ja. Men så har du ju inte stoppat ner handen än heller. Se dig omkring, Harry. Och om du vill köpa något, är det bara att säga till. Stinkbomber.
trollkarskort. Chauncey Aldrich, 1342 till 1379. Första kända offret för drakkoppor. Du kan komma tillbaka så ofta du vill, Harry. Vi finns kvar här. Kom hit! Kom hit! Okej, Harry. Det har varit en lång dag. Jag är jättetrött. Och jag ska lägga mig. Vet du vilken lektion vi har först? Det är trolldrickskonst, Harry. Ron kan visa dig vägen. Har du sett den här anslagstavlan? Jag är säker på att du får en belöning om du hittar några av de här borttappade sakerna. Hej Ron. Vi har trolldrickskonst först, eller hur? Ja, jag tror att det är en av fängelsehålorna. Följ med mig, Harry. Välkomna till Hogwarts. Hogwarts har 4 elevhem. De är Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw och Slytherin. Timglasen visar vilket elevhem som har flest elevhemspoäng just den dagen. Under den tid ni är här kommer elevhemmet att vara er familj. Era triumfer kommer att tjäna er poäng. Om ni bryter regler så förlorar ni poäng. Vid varje års slut vinner elevhemmet med flest poäng i elevhemspokalen. Och det är verkligen på tiden att Gryffindor vinner. Kom ihåg att det är bara prefekter och lärare som kan dela ut elevhemspoäng. Och de kan även dra av dem. Kom igen, Harry! Bäst vi sätter fart. Lektionen i trolldrickskonst är nere i fängelsehålarna. Vi får inte komma för sent. Dubbeltimme i trolldrickskonst med Slytherin. Snape är föreståndare för Slytherin-hemmet. Det sägs att han alltid favoriserar dem. Vi får se om det stämmer. Då är det sant som de sa på tåget. Harry Potter har kommit till Hogwarts. Det här är Crabbe. Och det här är Goyle. Och jag heter Malfoy. Draco Malfoy.
Tycker du att mitt namn är lustigt? Jag behöver inte fråga om ditt. Rött hår och ärvda kläder. Du måste vara en Weasley. Du upptäcker snart att vissa trollkarsfamiljer är bättre än andra Potter. Du måste se till att du inte skaffar dig vänner av fel sort. Jag kan hjälpa dig med det. Tack, men jag tror att jag alldeles själv kan se vilka som är av fel sort. Stick, Potter! Ni är här för att lära er trolldryckstillverkningens hårfina vetenskap och exakta konst. Här förekommer inget löjligt viftande med trollstavar, så många av er kommer knappt att tro att det här är magi. Jag väntar mig inte att ni på allvar ska förstå skönheten i den sakta sjudande kitten med dess skimrande ångor, eller den utsökta kraften i vätskor som smyger sig genom mänskliga ådror och förhäxar förståndet, förleder sinnena. Jag kan lära er hur man buteljerar ryktbarhet, brygger ära, till och med korkar igen döden. Om ni inte är en lika stor samling tjockskallar som jag brukar få lov att undervisa. Idag ska ni lära er att blanda till den helande vignvälldrycken. Jag vill att alla samlar ihop följande tre ingredienser. Afodil, Dittany och viggenträdbark. Misslyckas ni, blir ni bestraffade. Tillsynsmannen Hagrid kanske kan hjälpa er med den första ingrediensen. Se till att ni har dessa ingredienser innan nästa lektion i trolldryckskonst. Nu har ni försvar mot svartkonster med professor Quirrell. Slut för idag. Vi måste samla in alla de där ingredienserna i tid till nästa lektion i trolldryckskonst. Nu har vi försvar mot svartkonst på tredje våningen. Ett paket med trollkarskort. Glenda Shittock, Archibald Alderton. Crispin Kronk, Miranda Goshawk. Sliskige Gregory. Thank you.
Harry, den här lektionen håller professor Quirrell. Jag har verkligen sett fram emot den. God dag, elever. Idag ska vi få en mycket upplysande upplevelse när vi lär oss att kasta blixtbesvärjelsen Lumos med våra trollstavar. Den kan inte bara användas till att lysa upp mörka områden, utan kan även avslöja dolda hemligheter. Lumos går även att använda mot andeväsen såsom gastrackor och spöken, förutsatt att ni dränker dem i ljuset från en trollstav. För att lära er trollformen måste var och en av er anta formelutmaningen. Neville, ska du gå först? Potter, din tur. Trolldomsboken med Lumos finns någonstans på andra sidan av den här gången. Hitta den så är trollformeln din. Sen måste du komma tillbaka till klassrummet. En kittelkaka. En pumpapastej. Det är en utmaningssköld, Mr. Potter. Du måste samla ihop alla för att få högsta betyg. En pumpapastej.
Flippendo! En pumpa pastej. En kittelkaka. Spenatsmak. En pumpapastej. En pumpapastej. Utmaningssköld. En kittelkaka. Utmaningssköld. Ett trollkarskort. Ulrik den underlige. Thank you.
en utmaningssköld. Oj, Lumosformen. Jag kanske kan använda den för att hitta ut. En utmaningssköld. En kittelkaka. Spenatsmak. Spenatsmak. En pumpapastej. Ett trollkarskort. Dymfna Firmage. En utmaningssköld. En kittelkaka. En pumpapastej.
mycket åh, vaxsmak. En utmaningssköld. En kittelkaka. En utmaningssköld. Komma snor. Bra gjort, Harry. Jag ger dig ett B. Det var allt för idag. Ni kan gå på rast.